Många, va? Nu, ser du, nu måste vi öppna upp portarna här så att tanterna kan komma in här på GKs och spendera sina pengar. Då så skulle man ju kunna döpa om dig till Sankte Boris. Han som öppnar pärleporten för kärnan med stor portmonnä. Ja, du var allra rolig. Ja. Morgan. Ja, men vad roligt att få vara här. Kom nu. Kan jag få komma förbi lite grann? Har ni hört hur saker och ting förväntat? De åks kors och tvärs i en farlig fart. Kläder och ostar och billigt bakgrunds. Finns choklad, ja det är underbart. Sju flaskor schampo och strumpor finns i stor pack. Vi har 20 par för hundringen. Alla är som galna, är det någon som sjukdom? Det är den stora funderingen. För Gustav går från alla Sveriges hörn på kärringrally till Ullared. När är vi framme, vi skriker åt kaffön på kärringrally till Ullared. Nu har det sparat jag till och med pension. Nu ska det slösas till deras pension. Höjt flera timmar och kärring flyttar stimmar. Då kör vi rally till Ullared. Ja, vad skulle vi ta till? Jag är lite kaffesugen. Gubbe som skön, han svimmar vid en brohytt. När kärringen köpte en bikini. Det är ett hytt ändå gissar jag. Alla är som galna, är det någon sorts sjukdom? Det är den stora funderingen. För bussar går från alla Sveriges hörn och kärringrally till Ullared. När är vi framme, vi skriker åt kampan och kärringrally till Ullared. Nu har det sparat jag till och med pension. Nu ska det slösa till deras pension. Ett kaffeservis för 100 kronor. Kanariefåglar och dräktiga honor. Toarullar köper vi 500 stycken. Nya sandaler och billiga smycken. Och på dagen sätter det tyst som i graven. När kärringen kommer med trumpetsdraven. Alla är som galna, är det någon sorts sjukdom? Det är den stora funderingen. För bussar går från alla Sveriges hörn och kärringrally till Ullared. När är vi framme, vi skriker och kampör och kärringrally till Ullared. Nu har det sparat sig till och med pension. Nu ska det slösas till deras pension. Det är flera timmar och kärring flyttar stimmar på kärring. Rally till Ullared. Nej, men nu får du väl flytta på dig. Jag har varit iväg och helt. Nej, det är min tungvagn och min.